Och nu ska vi då över till vårt nya fokusområde, vind. Och där ska vi börja med en professor emerita, Lena Kautsky, som ibland kallas fru Tång. Tantong, förlåt. Som ska berätta lite för oss om vindkraftens påverkan på marint liv. Ja. Välkommen, Lena. Tack. Välkommen. Just det, du har den där. Perfekt. Ers kungliga höghet, alla Östersjövänner som jag ser väldigt många bekanta ansikten framför mig idag. Jag fick en introduktion här om Tantong och jag kommer inte faktiskt att prata om tång idag. Det får andra göra, utan jag ska försöka berätta lite grann om hur marint liv påverkas när vi bygger ut vindkraften i Sverige. Jag har varit med och arbetat fram ett antal syntesrapporter. Vindval, ett projekt som drivs av Naturvårdsverket tillsammans med Energimyndigheten, startade 2005. Och efter ett antal år så gjordes den första syntesrapporten som handlade då om marint liv i Östersjön och vad etableringen kan åstadkomma eller påverka det marina livet. Sen fortsatte en etapp två där man också tog med människors intresse, vilket är väldigt stort och kraftigt. Vi vill helst inte liksom se de där stora snurrorna i närheten på land, inte höra bullret, så flytta ut dem till havs. Det är ju liksom den bra lösningen. Det kanske också påverkar inte bara livet under vatten, utan som jag framförallt kommer att ta upp, utan också fåglar och fladdermöss. Och vi har också gjort studier och sammanfattningar på däggdjur på land. Men det kommer inte nu. Utformningen av vindparker och hur de här verken ser ut, den utvecklingen har faktiskt gått väldigt snabbt. Så när vi började då och gjorde den första syntesen för 10 år sedan, så är idag tornen har blivit större, de har blivit högre. De var för Lillgrunds första torn är 115 meter, nu nästan 3 gånger så höga. Avståndet mellan tornen har också ökat. Då var det kanske 500 meter mellan dem. Nu är det 2-3 kilometer. Och om man då tittar så finns det liksom väldigt många olika sådana här typer av fundament. Det vanligaste i svenska vatten är den första, den monopile, och gravitationsfundament. Och de här gör ju någonting, de här ytorna som vi gör som är hårdytor, så när vi sätter ner dem i vattnet så finns det då möjligheter för växt- och djurliv att etablera sig på dem. Verken placeras också på allt större djup. De grundas och satt förut på från 5 meter ner till 40. Där finns en annan djurliv än vad det gör om vi sätter dem så småningom ner på större djup. Och det vi nu börjar diskutera väldigt mycket är flytande sådana här stora vindkraftverk som ankras på något sätt. Och de kommer ju då igen ge andra möjligheter för djursamhället på den här hårdbottensytan att öka den biologiska mångfalden. För att om man placerar dem på en mjuk botten, och där får vi istället då de här liksom konstgjorda klippöarna. Påverkan är under olika delar. Den viktigaste delen är anläggningsfasen. Där har vi framförallt på marina däggdjur och fisk. När vi pålar ner de här stora monopiles-fundamenten så behöver vi skrämma bort djuren så att de inte ska få hörselskador. Alltså, vi springer ju runt nu med mycket såna här ljudeffekter hela tiden. Och det gäller då att få bort tumlare, säl och fisk under det här. Och det gör man genom att långsamt öka ljudet så man skrämmer bort dem. Och sen drar man i dem med den kraftiga borrningsljuden. Den andra stora problemet är spridning av sediment i samband med att man anlägger. Och det kan framförallt påverka fisk negativt under lekperioden och skada yngel. Och då gör man så att man lägger liksom stora bubbelridåer
runt fundamentet så man behåller sedimentet innanför. Och det finns då, jag gillade ordet på det, det finns en lektidsportal på Havs- och vattenmyndigheten där om man är verkligen intresserad av att just i mitt område när man anlägger den här vindkraftsparken så kan man gå och titta efter vilka fiskar som leker och har sin förökningsperiod. Och då ska man ju förstås undvika den. Så de stora påverkan sker då under anläggningen. Jämfört med för 10 år sedan så ser det ut nu som att de här påverkan under drift faktiskt inte stör fiskens beteende speciellt mycket. Fisk och sälar kommer tillbaka till området när väl vindkraftsfundamenten står där för att hitta mat. Och in i vindparken kanske till och med kan bli ett skyddat område där inte fiske tillåts. Och det visar en del studier nu i Nordsjön där vi faktiskt har stora parker att det blir en rejäl ökning av fiskbestånden. Det är inte bara så att fisk simmar in ifrån omgivningen utan att de faktiskt simmar in. Men det finns mer fisk kvar där utanför och de attraheras till de här fundamenten där det finns gott om mat. Förlåt, min röst känns lite... De lokala förhållandena för hur de här fundamenten påverkas är väldigt avgörande. Det här är då ett fundament från egentliga Östersjön. Här sitter det då en massa blåmusslor. Vattnet strömmar förbi, de filtrerar och tar upp partiklarna i vattnet. Långsamt så regnar skal och annat ner som samlas här nere på botten där det då finns Östersjömusslor och vitmärlor och annat som gynnas av den här maten som regnar ner. Det blir mer och mer ansamling här nere. Fisken och sälen attraheras till det här området. Och till exempel plattfisk är en sån här fisk som då gynnas av det här lilla revet som blir runt omkring fundamentet. Det här blir ju förstås väldigt olika. Jag bara tar lite vatten. Det här varierar förstås. Går vi upp i bottenhavet, då har vi inte blåmusslor längre. Så det blir ett väldigt kalt fundament. Men det finns ju fortfarande lite fisk och annat som kanske hittar något användbart. Går vi till västkusten så kan ju det här revet då byggas ytterligare. Och så finns det då hummer och krabbor och annat som man kan liksom attrahera till den. Så väldigt lokalt får vi en ökad biologisk mångfald. Östersjön är också ett viktigt område för fåglars häckning och övervintring. Och vi har olika sådana här effekter av att det kan bli barriäreffekter, att de liksom inte kan flyga igenom. Eller undanträngning som för alfåglar. Där de vill ha och samla sina musslor på grunda bankar där det finns mycket blåmusslor som är alfåglarnas favoritmat. Men de kan inte riktigt komma in i den här parken där vindkraftverken står. Och för att liksom förstå hur mycket musslor en alfågel vill ha så äter den, om den väger 1 kilo, så äter den ungefär 1 kilo musslor om dagen. Så att det gäller liksom att finns det en riktigt fin bank med mycket blåmusslor då, och de inte kan komma dit för att vindkraften står i vägen, så är det här ett problem. Och det andra för sillgrisslor, de här stora fågelkolonierna som då finns på Stora och Lilla Karlsö. Där finns det båda de här, att de ska flyga iväg någonstans och hämta sin fiskmat, dyka ner. Och att de sen ska ta sig tillbaka igen. Vi trodde för 10 år sedan att det skulle dra mer energi att göra de här omflygningarna. Men det verkar inte vara fullt så skadligt för fiskbestånd eller fågelbestånden som vi trodde. Så att
med de här större parkerna så kan antagligen också fåglar i större utsträckning flyga igenom. Men det som hela tiden kommer att vara väldigt viktigt är en genomtänkt placering och utformning av åtgärder i samband med det här. Sen har vi flyttfåglar som har en ganska stor kolonisationsrisk. Och som det gäller då att de ska undvika det här. Och vi hade Peter här som talade om alla nya tekniker som kommer. Och här finns det nu en utveckling på Åland med att se efter om man kan bygga varningsautomatiska system som talar om att nu kommer det här stora fågelsträcket och då kan vi stänga ner vindkraftverket under den perioden på våren och hösten när fåglarna ska passera. Och det här gjordes redan tidigt och för fladdermöss. Och det kanske inte kostade så mycket därför att fladdermössen flyger högt där uppe när det är stilla augustikvällar och insekterna är där uppe. Och då är det i alla fall inte så mycket vind, så det var inte så dyrbart för dem. Men det här andra kanske är någonting som vi verkligen måste åstadkomma en teknik så att vi inte skadar de stora fågelflyttsträcken. Gemensamt för alla de här sakerna är egentligen att vi behöver, som alla säger, mer kunskap om de här samlade effekterna som finns. Och om vi bygger många flera parker bredvid varandra, vad gör egentligen den här storskaliga utbyggnaden? Och då kanske man kan titta på Nordsjön där det finns mer parker som vi kan liksom få kunskap ifrån. Så kort sammanfattning. De risker under anläggningen, där har vi idag utvecklat ganska goda metoder för att reducera med hjälp av och sen tänka på lokalisering, skyddsåtgärder och hänsyn. Det är generellt låga risker att det blir några problem under själva driftfasen för livet under vattenytan. Men sen blir det då ett komplext och svårt att bedöma de här sammanvägda effekterna. Och som sagt, bygger vi ut väldigt mycket så kan vi förstås få problem i framtiden. Och sen hamnar jag på samma not som några tidigare talare. Vi har via vindkraftverkens etablering och alla undersökningar som de har behövt göra fått väldigt mycket god kunskap. För de har tvingats till att studera bottenförhållanden, studera fisken, vilka åtgärder, vad händer med livet runt omkring. Men vi kommer också behöva följa upp det här. Vad händer egentligen sen om 5, 10 och 20 år? Så att sådana här kontrollprogram, långtidiga mätserier. Och med det, tack för att ni har lyssnat. Tack Lena. Alltså, nu sa vi att vi inte skulle prata om tång, men ändå. Tror du att de här pelarna kan liksom hem för blåstång? Ja, om vi får lov att bygga på de här riktigt grunda utförbankarna på 5 meter. Nej, det är tyvärr. Tång vill inte sitta brant. Men det kanske kommer en talare efter mig, Fredrik, som kommer att prata om möjligheten av att odla saker i anslutning till vindkraftsverket. Och där kan man ju då åstadkomma de här stora bassänger eller någonting där man kan odla musslor och blåstång och fisk. Tycker jag ändå att du låter ganska positiv till det här. Är det något som oroar dig ändå särskilt mycket? Nej, den största oron är ju kring vad händer om vi bygger riktigt stora parker och de här samlade effekterna. Vad kommer hända då? Man hör ju också då och då nämnas att om vi nu gör de här konstruktionerna som blir lite nya typer av miljöer, kan man tänka sig att det är nya arter, kanske främmande arter som kommer trivas? Kan vi skapa korridorer för dem? Finns det den risken också? Ja, det har diskuterats ganska mycket. Det man kallar det för stepping stones. Liksom man bygger de här hårda fundamenten och så kan de sprida sig in någon främmande art. Liksom vidare då. Först sätter man sig på den pelaren eller fundamentet och sen sätter man sig på de andra. Men vi har redan väldigt effektiva andra sätt att få in dem. Och det bästa exemplet är väl ballastvatten,
fartygsskrov och det som sitter högst upp på alla fundament, havstulpaner. Ja, ja. Så det är egentligen ingen ny fråga, men det har diskuterats. Nej, jag tror, i det här sammanhanget. Har diskuterats. Man har inte hittat några riktiga bevis för att det är någon reell sån här etableringsrisk. Okej, okej. För att jag vill bara, alltså jag knyter an till Ellens fråga här, det här med det känns som att ja, men vi har problem, vi kan hantera dem. Tycker du att du ser tecken på att man nu vill följa upp? Du pekar ju själv på det behovet av att följa upp nu när vi nu kommer att bygga. Det finns en del sådana program, men det är för lite. Och vi har framförallt bara tittat ännu så länge på de små och ganska grunt som Lill. Lillsjögrundet är Lillgrund. Ja, Lillgrund. Lillgrund, som ju har gett väldigt god effekt genom att den sitter i Öresund. Och där kan man inte tråla. Det blir ju liksom en bra miljö för fisk och annat. Men vad händer egentligen om vi bygger de här stora parkerna på större djup? Vilka effekter ger det i? Och vi kanske inte alltid kan överföra Nordsjödata till Östersjön, för Östersjön är igen en artfattig miljö och har liksom andra frågor än vad man kanske har på Nordsjön. Det känns som att dagens mantra här blir övervakning, liksom. Uppföljning och övervakning. Så vi slår ett slag igen då för lite uppföljning och övervakning. En fråga som hänger ihop med det här som du tar upp, att hitta rätt plats för vindkraften. Hur tror du att man nu ska säkerställa att det sker i de här planeringsprocesserna? Är tillräckligt mycket aktörer på plats? Är det bra processer oftast? Ja, det lilla som jag har sett så har varit bra processer i att, och att alla, vilket alltid är viktigt vid de här etableringar av en ny industri eller ny teknik, att alla olika intressen finns med. Så att det är väldigt breda diskussioner, och det har väl ofta då varit att man i slutändan, kanske kommunen har kommit fram till att nej, vi bygger inte. Eller som på västkusten, man bygger på 2 av 3 eller 5 områden som man har tänkt sig, så håller man undan de områden som man tycker man ska bevara. Okej, då kommer vi till den brännande frågan om kommunalt veto, men den kanske vi inte kan diskutera idag, men den tror jag är en nyckelfråga där. Ja, det är en nyckelfråga. Ja. Absolut. Stort tack, Lena. Stort tack. Den har ju du varit med och skrivit. Men så att, ja. Du kan ge det till någon här som har. Tack.